Hej på er och välkomna till oss här på Sweclockers. Idag ska vi göra något så ovanligt som en förhandstitt på ett chassi. Men det är inte vilket chassi som helst, utan det är det här från den svenska nykomlingen Loki. Det heter Ghost S1, ett sånt där ultrakompakt mini-ITX-chassi som fortfarande har plats för högpresterande komponenter. Och det har figurerat en del i både Sweclockers forum och många andra entusiastforum ute i världen. Det vi har fått ta på här är då ett förhandsexemplar som inte riktigt är den slutgiltiga versionen och därför då en förhandstitt. Men vi gräver in i det här på en gång och ser vad de har lyckats med. Att bygga högpresterande datorsystem i riktigt kompakta format är fortfarande ganska nischat, men det blir allt mer populärt. Och det är då i takt med att chassimakarna börjar faktiskt göra chassin som är små för mini-ITX-formfaktorn, inte bara göra ett chassi som är marginellt mindre än ett mikro-ATX-chassi. Och det är ju kul att de vågar ta ut svängarna lite där. Men de som verkligen driver på i den här svängen, just SFF, riktigt kompakta byggen, är ju de här eldsjälarna som sitter hemma på kammaren och kaddar lite granna. Och sen så går de vidare då till exempelvis Kickstarter och försöker finansiera sina byggen. Och det har funnits en del intressanta sådana som faktiskt har lyckats bra på Kickstarter. Encase M1 är ett exempel där och även senast nu Dancases A4 SFX. 2 stycken modeller som verkligen har pressat ner storleken och fortfarande har utrymme då för förhållandevis högpresterande komponenter. Och då kan man tycka att den här marknaden börjar bli lite mättad nu, men det finns ju alltid vissa faktorer som vissa tycker det här vill jag ha men det finns inte på det här chassit och det här andra chassit har det här som jag vill ha men det har inte den här grejen. Så det finns ju inget chassi som passar alla. Och just därför så finns det fortfarande utrymme för nya modeller på marknaden. Och det är det vi ska kika på närmare idag, nämligen från nykomlingen Loki. Och det är då Ghost S1 som dök upp i våras någon gång, tror jag det var, på ett antal olika forum runt om i världen. Bland annat då på Sweclockers där det finns en tråd på närmare 1000 inlägg där Loki har samlat in feedback vad folk vill se i den här typen av chassin. Och i samband med det här senare nu under våren, tidigare då innan sommaren där, så lanserade faktiskt Loki en Kickstarter-kampanj som tyvärr inte riktigt gick vägen. De kom inte upp i den summan som de behövde. Men de gav inte upp utan de drog tillbaka Kickstarter-kampanjen, de gick tillbaka till ritbordet, de förbättrade det här chassit ytterligare lite granna. De har tagit in ännu mer feedback från olika entusiaster, vad det är de vill se, vad som kan förbättras. De har förbättrat tillverkningsprocessen av de olika delarna och nu är de då tillbaka med det som vi ser här bredvid, vilket är en nära slutgiltig version av Ghost S1. Och jag vill trycka återigen på att det här inte är en recension, det är en förhandstitt. Det rör sig inte om ett färdigt chassi och därför kan jag inte bedöma det som jag gör med andra chassin. Men vi ska gå igenom det ungefär som en vanlig chassirecension kan man säga. Det som slår en på en gång när man packar upp Ghost S1 är kvalitetsnivån som är verkligen skyhög. Man har satsat väldigt mycket på utseendet och finishen. Och här är det då väldigt mycket tjock aluminium som används. Det är alltså utfräst aluminiumplåt både fram och bak och även sidopanelerna är tillverkade av aluminium. Och sen finns det element på insidan som är tillverkade av tjock stål också. Så allting känns väldigt gediget, som en stridsvagn nästan. Kikar vi här på framsidan så ser vi att det är en helt slät frontpanel och det enda som syns här egentligen, det är en aluminiumströmknapp som sitter ut med fronten så här. Det smälter in väldigt fint och sen är det en power-LED här egentligen här fram. Något som också är intressant att ta upp i samma veva här är att det här chassit kommer levereras i ett platt utförande. Man kan väl säga att Loki tar det här svenska arvet till sin spets, där IKEA-stuket. Och det sparar givetvis då på fraktkostnaden och miljön och det är ju trevligt. Och man behöver inte bli rädd om man känner så här, shit, ska jag få ett chassi i små delar och ska jag mecka ihop det? Det låter ju skitjobbigt. Riktigt så är det inte. Det består inte av så många olika delar och det tar, jag skulle säga att det tar ungefär 10 minuter att bygga ihop chassit. Och i samma veva som man bygger upp chassit kan man lika gärna slänga in komponenterna i bygget man ska göra. Så det är egentligen inga problem. Och det fina med att göra så, att man bygger det från scratch och uppåt, är att man kan känna på passformen och sådär. Och den är faktiskt riktigt bra i det här chassit. Som ni ser, inga USB-portar. Det här är någonting som jag saknar lite grann. Men det är en estetisk fråga för att få till den här cleana looken. Så ja, skulle man ha en USB-port här, det skulle helt enkelt inte se så jättesnyggt ut. Men ja, jag gillar frontmonterade USB-portar åtminstone en eller så. Vi kan vända runt här till baksidan på chassit också. Så ska vi kika vad som finns att tillgå där. Och vi kan säga på en gång att det här chassit
är väldigt nära besläktat rent designmässigt med Dawn Cases A4 SFX. Just uppdelningen med 2 olika kammare. Grafikkort i ena kammaren, moderkort och nätaggregat i den andra kammaren. Sen är det också nämnvärt att det här chassit är lite större än Dawn Cases chassit. Jag tror Dawn Cases ligger runt 7,25 liter medan Ghost S1 är 8,2 liter. Och det har främst växt till på bredden. Och det finns anledningar till det här. Det handlar om kompatibilitet med processorkylare men även ett expansionssystem som vi ska kika närmare på sen, vilket tillåter att det går att montera vissa saker tack vare den här ytterligare bredden. Här i bakkant så ser vi ju då hålet för IO-panelen till moderkortet, precis som vanligt. Det kommer att monteras ståendes här. Här bredvid finns det ett stort hål och tanken här är då att det finns plats för 2 stycken expansionsplatser. Närmare bestämt då för grafikkort och där är då begränsningen upp till ett dubbelslottsmodell. Men vi ska gå in lite mer på restriktionerna sen för de finns speciellt när det kommer till såna här chassin i den här mindre storleken. Andra nämnvärda saker är ju då nätbrunnen här och den löper då en förlängningskabel här på insidan som man ska koppla in till nätaggregatet där. Här ser ni även den här lilla ragtaggen som man använder för att lyfta upp toppen på. Vi ska gå in lite närmare på toppen sen. Sidopanelerna, båda två är ju då som sagt tillverkade av aluminium och har utstansade ventilationshål så att det kan sugas in luft där. Och sen här på toppen som sitter med magneter då så är den också helt perforerad. Och tanken då är att luften ska sugas in från sidorna och sen ut då från toppen som en slags skorsten. Och hela bottenpanelen, även den helt ihålig kan man säga. Så det går att suga in en hel del luft där också. För att ta sig in i Ghost S1, det är faktiskt väldigt lätt. Nu är det faktiskt så att inga av de här sidopanelerna är fastskruvade. Men det går att skruva fast dem för exempelvis transport eller om man har klåfingriga barn där hemma som gillar att hålla på och tafsa på allting. Men i det här fallet så har vi då lämnat dem oskruvade för då är det väldigt lätt att ta sig in på insidan. Det man gör är att man tar bort toppen som sitter med magneter väldigt lätt, lägger den åt sidan. Den är tillverkad av stål, pulverlackerat. Och sen tar man helt enkelt de här sidopanelerna. De sitter nämligen i skåror på fram- och bakkant här. Så drar man bara rakt upp, sådär. Väldigt ordentliga paneler faktiskt. Och så drar man bort, sådär. Och nu har man helt enkelt tillgång till hela insidan på chassit. Och vi kan väl egentligen börja på sidan med moderkortet och nätaggregatet. Och det fina med den här konstruktionen där man tar bort hela toppen och båda sidorna är att det är extremt åtkomligt. Det är väldigt, väldigt lätt att arbeta i det här chassit. Bland det lättaste skulle jag säga i den här storleksklassen som jag arbetat med någonsin faktiskt. En annan intressant aspekt här också är att om det är uppbyggt helt modulärt och levererar sitt platta utförande så går alla delar att skruva loss. Vilket innebär att om man vill komma åt någonting här på sidan av moderkortet som man känner att shit, varför gjorde jag inte det där innan jag satte dit moderkortet? Då kan man skruva loss hela bottenpanelen med 4 stycken skruvar. Så går det att komma åt. Väldigt smidigt faktiskt. Om vi kikar närmare här då, så har vi utrymme för moderkort här i bakkant och det är då Mini ITX som gäller, vilket är standard för alla de här SFF-chassierna i det här segmentet. Och eftersom grafikkortet inte sitter på den här sidan så behöver man använda sig av en PCI Express Riser-brygga och den medföljer givetvis här. Och den kopplar man helt enkelt in i PCI Express-porten så kommer hamna här uppe och sen matas den vidare till den andra kammaren. Här lite längre bak så ser vi en monteringsram för nätaggregatet och då är det då formfaktorerna SFX och SFXL som gäller. Och det finns ju då lite restriktioner när det kommer till nätaggregatet och det hänger lite på vad man vill montera här nere. För här nere finns det nämligen plats att antingen montera en 120 mm fläkt om man vill bättra på den här skorstenseffekten så den suger in luft från botten och trycker rakt upp. Men det kommer även finnas möjlighet att montera ytterligare lagringsplatser här nere. Och nu är det ju då ett förproduktionsexemplar och det märks här för att den vaggan vi fick med, det var inte alls den som kommer finnas i det slutgiltiga exemplaret. Så vi slängde helt enkelt ut den för den kommer inte finnas. Så som det är just nu i det här chassit så finns det inte plats för några 2,5 tums platser exempelvis utan då får man hålla sig till en 1.2-enhet. Men det kommer då sitta en bur här i botten som sitter monterad i de här monteringshålen till fläkten. Och det fina med det är att då kan man flytta runt den här buren lite grann. Jag ska visa sen var man skulle kunna tänka sig sätta den.
Men då finns alltså möjlighet för en fläktmontering här i botten. Nätaggregatet, om du har ett SFX så får du in en vanlig 25 mm fläkt. Om du går ner till, eller går upp till SFX L, då måste du ha en sån här slimline-fläkt på 15 mm. Så det är en viss begränsning. Så efter att ha byggt i det här chassit så skulle jag väl säga att SFX är väl den perfekta matchen för den här modellen. Och det är så fallet ofta är med de här kompakta chassina. Just det här lite grundare enheterna ger bättre utrymme för kabeldragning och så vidare. Och när det kommer till kabeldragning så kommer man då kunna dra en del kablar bakom själva nätaggregatet, för det sitter nämligen monterat lite utåt, så man kan vika dem dubbelt och lägga dem bakom och gömma undan dem där. Så det är ganska trevligt. Och så finns det även en liten passage här som går till grafikkortskammaren. Där kan man ju dra strömmatningen då exempelvis till grafikkortet. Restriktioner då? Jo, det är väl det största problemet med alla de här chassina. Och tittar vi exempelvis då på Dawn Cases-chassit så har ju det väldigt snäva restriktioner när det kommer till vilken processorkylare man kan använda. Jag tror att det är 48 mm på grundvarianten och lite högre på den varianten med fönster. Och det räknar ju bort väldigt många kylare där ute. Det finns visserligen många lågpriskylare där ute. Men när man bygger så här lite vill man gärna komma upp i storlek, just för att det blir lite varmare i såna här små chassin. Ju större kylfläns, större yta man har, desto större fläck kan man ha och desto tystare och kyligare kan man få det. Eftersom Loki har gått ut lite med svängarna här och gjort chassit bredare så finns det plats för större CPU-kylare upp till 66 mm. Vilket då ger större flexibilitet när det kommer till processorkylare, samtidigt som det fortfarande räknar bort vissa populära lågprofilskylare där ute. Ett knep som både Loki använder sig av och som jag har använt mig av när jag har byggt är att man kan ta en lågprofilskylare och sen byta fläkt på den. Oftast handlar det bara om någon centimeter som saknas och då kan man exempelvis byta ut en vanlig 25 mm fläkt till en 15 mm fläkt och då får den plats. Men det kan ju oftast bli ganska dyrt om du ska köpa en lågprofilskylare och sen ska du köpa en lågprofilsfläkt. Ja. Men folk har en tendens att vara lite mer flexibla när det kommer till sådana här småbyggen, att investera lite mer pengar för att få det perfekt. Men det är i alla fall det som gäller. 66 mm på höjden där. Så vi kan gå vidare till grafikkortskammaren där faktiskt. Så ska vi kika lite närmare på vad det går in för grafikkort. Och här är det då dedikerad kammare och som ni ser PC Express Riser-bryggan. Den löper ner här och så sitter den här nere. Och då går det att få in grafikkort upp till 305 mm på längden. Så det är ganska generöst för den här typen av chassin. Det räknar bort vissa högpresterande modeller där ute från vissa partytillverkare. Men generellt sett så är 305 mm. Det är bra för den här storleksklassen, det är det utan tvekan. Det man däremot måste tänka på är att det inte bara är längden som har betydelse, utan det är snarare höjden också. Och här är det då 143 mm som är begränsningen. Och då måste man tänka på att 143 mm, visst det finns många partnerkort där ute som har större kretskort som bygger mer på höjden. Och visst tror jag att många av dem skulle gå in här. Problemet då är att vissa av de korten även har sina PC Express strömmatningskontakter i samma höjd då med kretskortet. Och det innebär om du vill koppla in sladdarna till dem så går inte det in, för du kan inte få på toppen sen helt enkelt. Lyckligtvis finns det vissa tillverkare där ute, bland annat Asus vet jag, som har hög kretskort, men de har en nedsänkning för PC Express-kontakterna. Så där måste man helt enkelt kika närmare på det kortet man vill använda sig av, kolla alla måtten och som jag förstår så kommer Loki även att försöka sammanställa någon form av kompatibilitetslista där med olika modeller som de kan testa ut då. Och sen kommer det även ske vissa justeringar från det här exemplaret till det slutgiltiga där det kommer tillåta lite högre kort där man kommer flytta den här bryggan lite längre ner just för att ibland är det bara en millimeter som saknas för att det ska kunna gå in. Ett av de största hindren nu är väl egentligen den här trenden som partnertillverkarna har med att göra grafikkort med 2,5 kortplatsers kylare. Och de går helt enkelt inte in i det här chassit. Och problemet där är väl snarare mest med 1080 Ti där exempelvis Asus, MSI, Aorus, Palit, det är flertal olika tillverkare som kör stenhårt där på 2,5 slots kylare. Och det är egentligen inget fel med det, för det är ganska bra att göra det på ett värmealstrande kort som 1080 Ti och speciellt om man ska ha det i ett midi-tower-chassi där utrymme inte är ett problem. Det blir ju dock ett problem i den här typen av chassin eftersom de inte går in överhuvudtaget. Så då måste man vända sig till andra aktörer eller modeller i de här tillverkarnas serier som är i det lite lägre segmentet som fortfarande är 2 slottar. En aktör som arbetar väldigt mycket med dubbelslottskort är ju EVGA. Så där har vi använt en hel del olika EVGA-kort. Och de funkar ju till
största delen. Problemet med EVGA är att deras toppkort, exempelvis deras FTV, FTV2, FTV3, de är ju högre. Och EVGA har ju dille på att inte göra lägre PCI Express strömmatningar. Så de hamnar liksom här uppe. Så då kan man inte få på toppen igen. Så ibland blir det lite moment 22, men det finns en del kort där ute som fortfarande är lite lägre, där det går att få in strömkontakterna. Jag vet att Loki själva använder väldigt mycket Asus just för att de har den här nedsänkningen i strömmatningen. Men det finns faktiskt en liten räddning där om man fortfarande vill ha höga grafikkort, men liksom inte vill att toppen ska ligga löst eller ska sticka upp en kontakt. Det finns nämligen ett expansionssystem i det här chassit som är väldigt intressant och också en av anledningarna varför det är lite bredare. Och just det expansionssystemet gör det möjligt att montera exempelvis ganska kraftig vattenkylning i det här chassit. Och hur går det till då? Jo, jag ska visa. Jag ska plocka fram de här hattarna som de kallar dem för. Det finns nämligen ett top hat-system som de kallar det för i 3 stycken olika storlekar. Och det finurliga med det här är att de kan monteras på lite olika sätt. Vi kan väl gå igenom dem lite snabbt helt enkelt. Top hat-systemet börjar på den lilla som kanske inte ger så jättemycket extra expansionsmöjligheter. Men det bygger däremot på tillräckligt mycket så man kan få i de här kontakterna till höga grafikkort. Och samtidigt så finns det även möjlighet att i kombination med den här lilla top-hatten så kan man få in såna här lågprofilsfläktar här uppe. Och då tänker man, hur ska de fläktarna kunna monteras? Det finns ju inga monteringshål här uppe. Jo, ska jag visa er. För tillsammans med varje top-hat så medföljer det en liten monteringsram som ser ut så här. Och det här är ganska finurligt faktiskt. Den här kan man då montera 2 stycken 120 mm fläktar på. Och i kombination då med den lilla topphatten så får man in lågprofilsfläktar i toppen. Och som ni ser så finns det också en liten utstansning här i den här monteringsramen. Och tanken här är att man ska kunna dra slangar genom den och ner till processorkylen. För det ska nämligen få plats upp till 240 mm radiatorer här i taket. Vi kommer dit snart. Vi kan gå vidare till nästa top hat i ordningen som är medium-varianten. Och den ger ju då ytterligare lite utrymme. Och det fina med den är att då får man plats med vanliga chassifläktar här i toppen. Och potentiellt även lagringsenheter beroende då på hur den här lagringsvaggan kommer att se ut sen. Eftersom den använder sig av fästena för 120 mm fläktar så kommer den gå att montera i den här ramen. Vilket är lite finurligt. Men då har vi inte ens kommit till den stora top-hatten, nämligen large-varianten. Och den är ju rätt stor, men det fina med den är att med den så får man då in en 240 mm radiator här i taket tillsammans med fläktar. Och då handlar det ju främst om såna all-in-one-lösningar där man har en tunn radiator och standardfläktar som sitter på. Och då går det att dra slangarna genom den här öppningen i ramen och sen löpa dem ner till själva processorn. Så det funkar faktiskt. Jag ska visa sen att det faktiskt gör det. Så det här top-hat-systemet känns som ett ganska rejält steg upp för den här typen av chassin där man oftast kanske köper det och sen känner man sig extremt begränsad för man kan inte expandera någonstans. Men det kan man göra med det här systemet och det är någonting som de kommer sälja till på sidan om då. Något mer intressant när det kommer till top hat-systemet är att det även går att använda som ett slags kjolpaket. Eftersom chassit är helt modulärt, du kan skruva isär det, så kan du skruva bort hela bottenpanelen. Sen skruvar du fast valfri top hat i botten och sen skruvar du på bottenpanelen på top hatten. Och då får du helt enkelt ett utrymme i botten där du exempelvis kan montera chassfläktar eller radiatorer eller egentligen vad du vill. Så i princip så skulle du kunna kombinera en stor top hat i toppen och en stor top hat i botten och få ännu mer expansionsmöjligheter. Och då börjar vi visserligen komma upp i en väldigt mycket större chassi än vad det var från början. Men samtidigt, det är ändå kul att de möjligheterna finns. Så för den som vill växa lite i chassit så finns det en del intressanta expansionsmöjligheter. Men med det sagt så tänkte jag väl att vi skulle visa ett monterat system i den här och gå igenom hur det går, vilka hinder vi har stött på och så vidare, hur lätt det är att bygga i. Så vi kör på det, vi börjar bygga lite grann och det känns som att jag börjar få ganska bra rutiner här efter en vecka. Så där, då monterar den komponenter i Ghost S1 och det här är verkligen ett extremt lättarbetat chassi sett till sin storlek. I kombination då med den här otroliga kvalitetskänslan och perfekta passformen.
det är väldigt enkelt och roligt att bygga det här chassit och det kan jag inte säga om så här jättemånga av de här kompaktare modellerna. Jag har ändå byggt en del såna här vardagsrumsdatorer till folk och det är väldigt sällan kul för att det blir så trångt med kablar och komponenter och det är svårt att komma åt. Men just den här öppna strukturen när alla paneler är avtagna och möjligheten att plocka loss hela bottenpanelen gör det väldigt lätt att komma åt saker och ting. Och speciellt om man gör allting i rätt ordning också. Vi kan ju börja här borta med det första som man faktiskt monterar in och det är ju då moderkort. Och där ska man då gärna montera processorkylaren i förväg. Men jag har faktiskt ommonterat processorkylare, varvat mellan olika kylare, satt på vattenkylning, allting med moderkortet monterat och det går faktiskt att göra det eftersom det är så pass öppet och det går att skruva bort olika delar. Det moderkortet vi använt oss av här är ett Z170i Pro Gaming från Asus och en Core i7 7700K processor som sitter på det moderkortet då. Själva processorkylaren är en lågprofilsvariant från Noctua som heter NHL12. Och den är tyvärr på väg att gå ur produktion för den har nämligen ersatts med en modell som heter L12S. Och det intressanta med L12S är att den använder sig av en lågprofils 120 mm fläkt som sitter här under själva kylaren. Vilket vore väldigt trevligt men problemet är att de även har höjt själva kylflänsen ganska mycket, vilket gör att den helt enkelt inte får plats i Ghost-chassit. Den här vanliga L12 den använder sig av en 92 mm fläkt som då suger luft genom kylflänsen här och sen så strömmar den varma luften uppåt genom det utstansade gallret här uppe. Och den är verkligen som klippt och skuren för det här chassit för den är verkligen så stor den får vara för att sidopanelen fortfarande ska gå på. Så det ser ju väldigt cleant ut här med hela den kylflänskonstruktionen stående här så att den är riktad då mot det här utstansade hålet på sidopanelen. Rör vi oss lite längre fram här så har vi då nätaggregatet. Det är ett SF450 från Corsair i formfaktorn SFX. Jag har även prövat att montera lite SFX L-agg och det går alldeles utmärkt att få in det också. Det blir lite tajtare med kablarna här nere och speciellt om man har tänkt att få in en form av lågprofilsfläkt här nere så måste man ju tänka till lite med kablarna också. Men i det här fallet så går det utan problem in en vanlig 120 mm chassifläkt här i botten. En bättre luftgenomströmning. Och kabeldragningen till nätaggregatet där jag först kände så här, det här är väldigt svårt, så var det bara att jag började bara tänka till lite. Och det är faktiskt väldigt lätt att få till en riktigt snygg kabeldragning i det här chassit. Just för man kan bara vika kablarna bakom nätaggregatet. Här finns det en liten spalt nämligen, där det finns plats för ganska rejält mycket kablar. Speciellt i de här SFX-aggen som oftast har platta kablar. De går ju att vika till lite snyggt. Och då drar man dem bara här bakom och sen drar man dem till respektive port. PCI-Express-kabeln till grafikkortet, den löper här bakom också. Så har vi dragit ut den till andra kammaren här borta. Här sitter ju även den här förlängningskabeln till nätbrunnen. Den löper här uppe, men den går även att dra här nere om man så önskar. Och på samma sätt så går det även att montera nätaggregatet i två olika orientationer. Antingen då med de modulära kablarna pekandes nedåt, eller så kan man då vända på hela paketet och få den att peka uppåt. Och här finns det ju då vissa faktorer som kommer att ändras till den slutgiltiga versionen. Just den här förlängningskabeln här är någon form av man har bara köpt lite vad som helst egentligen och de har hittat en variant då som är betydligt lägre, själva pluggen som går in i nätaggregatet. Och det innebär att de kan sätta dit ytterligare skruvhål i själva stommen, vilket gör att man kan flytta upp hela nätaggregatet en liten bit utan att själva kontakten tar i topppanelen då. Och då får man ännu mer utrymme här nere. I övrigt väldigt smidigt att komma åt allting här, även att koppla in fläckkontakter, 8-pinskabeln här nere var lätt att komma åt. Och är det tight, vilket det var ibland när jag bytte CPU-kylare, så drar man bara bort hela bottenpanelen och skruvar fast den igen i slutändan. Så på den här sidan, inga konstigheter, det funkade riktigt bra faktiskt. Vi ska vända över till grafikkortssidan också och kika på två olika modeller där och se hur de passar in och vad det blir för problem när man tar ett grafikkort som är lite för högt. Då är vi på grafikkortssidan och som ni ser så sitter det ingen grafikkort här. Men jag ville bara visa en grej innan. Och det är att bakom den här Riser-förlängaren till PCI-Express-anslutningen så finns det ett ganska stort utstansat hål som även är förlängt här i området där det brukar sitta en M.2-enhet. Och det är som att man ska kunna montera en M.2-enhet i efterhand exempelvis. Och det funkar alldeles utmärkt här med vårt moderkort faktiskt. Vi slängde in en 960 Evo här från Samsung. Och plockar man bort hela den här Riser-konstruktionen, sitter med 2 stycken skruvar, då kommer man åt hela det här hålet. Och genom det har jag faktiskt lyckats byta CPU-kylare utan några som helst problem. Så det är ganska bra att veta om man vill bolla mellan olika CPU-kylare eller vill sätta dit någon form av vattenkylningslösning i efterhand, så kan det ofta gå utan att man behöver montera ner hela systemet.
ska trycka tillbaka den här riser-kabeln i sin slott här. Sådär. Så kan vi börja med ett grafikkort här. Det är ett som vi använder mycket i testlabbet, ett GeForce GTX 1080 från EVGA. Deras superklockversion. Och det som utmärker det kortet är inte så här jättemycket, men främst för att det använder sig av Nvidias referenskretskort. Vilket innebär att det inte är så här jättelångt och framförallt att det inte är särskilt högt. Och det innebär att det får plats väldigt lätt i det här chassit. Se om vi kan fiska in det här utan att... Sådär, nu har jag inte fixerat det eller sådär, men bara för att visa principen. Så ser ni att det finns väldigt goda marginaler kvar här. Och även när vi trycker in strömmatningen så finns det fortfarande, ja, det är inga problem att få på toppen med det här. Så vi kan sätta den åt rätt håll också så blir det ännu bättre. Sådär. Så tar den liksom inte i här. Och det finns fortfarande goda marginaler bakåt här för grafikkortet. Jag tänkte att vi istället skulle visa någon form av problemkort här och hur man skulle eventuellt kunna tackla ett sådant problemkort med de här expansionshattarna. Så jag plockar fram ett annat EVGA-kort som använder sig av ett skräddarsytt kretskort som är lite högre. Nu har vi istället monterat in ett GeForce GTX 1080 FTV från EVGA. Och det har ett betydligt högre kretskort då än Nvidias referens. Och själva kortet i sig går in utan några som helst problem. Och problemet är som jag tidigare nämnt istället matningen via den här PCI Express strömkabeln. Där den helt enkelt sticker upp för mycket. Och när man då försöker sätta på den här topppanelen så ja, det blir lite problem helt enkelt. Den går inte på. Möjligt att man skulle kunna använda någon form av vinklad sån här PCI Express-kabel, men ja, då måste man hitta en sån också. Här är ju istället ett bra område att börja använda sig av de här olika topphattarna. Och för att få rum med just den här kabeln så behöver man egentligen inte särskilt mycket, utan det går bra med den allra minsta topphatten. Så om vi slänger på den här, jag behöver inte skruva fast den, ska vi bara demonstrera egentligen, så ger det oss tillräckligt mycket spelrum uppåt för att vi nu ska kunna ta den här topppanelen och slänga på den. Sådär. Inga som helst problem. Så det är det som är lite kul med de här topphattarna, att de kan användas då för att expandera höjden och bara lite granna ibland när man stöter på patrull med lite för höga grafikkort exempelvis. Och andra saker är att vi har testat en jäkla massa grafikkort här. De flesta vi har i testlabbet och har kvar och vi inte behövt skicka tillbaka. Och jag vet en modell som det har snackats en del om på olika forum just för att det är en dubbelslottsmodell som fortfarande har en väldigt, väldigt fläskig kylanordning. Och det är också ett EVGA-kort, deras GeForce GTX 1080 Ti FTV3. Och det som utmärker det kortet är ju just att det är en dubbelslottsvariant och EVGA de arbetar ju bara med dubbelslottskort till skillnad från många andra tillverkare. Och det är 3 stycken fläktar, väldigt fläskig kylanordning. Det känns som klippt och skuret för det här chassit. Och det har ju egentligen samma problem då med att eftersom det är så pass högt så hamnar strömkontakten väldigt högt. Och då skulle man ju kunna använda sig av den här topphatten då. Men problemet som jag stötte på var att det gick helt enkelt inte att fysiskt få in kortet för att det är väldigt, väldigt högt och ena kanten på själva plasthöljet-fläktarna slår i kanten på chassit här uppe. Vilket innebär att när jag var tvungen att skruva bort hela PCI Express-risen för att få i det kortet för att det är så otroligt stort. Men det är ganska smidigt, det är bara 2 stycken skruvar. Så låser man på det, sätter på risen, sätter in kortet. Men jag kunde inte få tillbaka risen i rätt position efter att ha skruvat bort den för att kortet tog i här uppe helt enkelt. Och från vad jag har hört från Loki så ska de göra om då till produktionsexemplaret sen. Att de ska sänka riserbryggan någon millimeter, vilket kommer ge mer spelrum. Samtidigt som man kommer minska lite av godset på det här hörnet också. Så att det ger ännu mer utrymme där också. Så då kan det eventuellt gå att rymma det kortet. Det vore ju trevligt att se. Men det gäller att tänka till lite där med vilket grafikkort man använder. Använder man exempelvis då EVGAs höga grafikkort, MSIs höga, deras 1080 och 1070, deras Gaming X-serie. De är också väldigt höga, de går in fysiskt men själva kontakten kommer att slå i toppen och då kan man behöva komplettera med en sån här top hat. Asus-korten har generellt sett inte de problemen så länge du inte går på korten som har en 2,5 tums kylare. Och det gäller då främst 1080 Ti och deras 1070 Ti i dagsläget tror jag, i deras Strix-variant. Så det finns en del att gå igenom det helt enkelt. Och förhoppningsvis så kommer Loki att sammanställa någon form av kompatibilitetslista över många kort. Så man inte behöver testa det här själv och helt plötsligt stöta på att aj då, det här funkar inte alls. Men det finns ganska gott om utrymme men det finns också samtidigt ganska grova restriktioner när det kommer till grafikkort. Så det måste man verkligen tänka på.
När vi ändå snackar om de här topphattarna och vad man kan använda dem till, så är ju ett av de stora användningsområdena att kunna montera in exempelvis vattenkylning då i taket. Och då handlar det om att man kan få in 240 mm radiatorer. Vi använder oss av den största topphatten. Vi plockade fram ett NZXT Kraken-system. Det är en 240 mm radiator med 2 stycken 120 fläktar. Och så skruvar vi det på plats. Och det gick faktiskt alldeles utmärkt. Där utstansade hålet i den här monteringsramen. Det var bara att dra slangarna igenom den, montera på vattenblocket på processorn. Det fanns faktiskt ganska gott om utrymme. Saker man behöver tänka på där är att just det här cracking-systemet vi använde, vilket jag inte tänkte på innan, är att det har väldigt mycket kablar. Det har en separat strömmatning exempelvis via SATA-strömkontakt. Jättemycket sladdar för att koppla in fläktarna. Det blir ett sammelsurium och lite svårjobbigt att dra i det här chassit tycker jag. Och då är det bättre att hitta någon modell som drivs helt och hållet av moderkortet. Jag tror Loki själva testade Fractal Design Celsius och den har ju en inbyggd fläkthubb i radiatorn, vilket är väldigt enkelt att koppla in. Och sen löper den strömmatningen ner till vattenblocket så är det bara en kabel man kopplar in. Det känns lite mer väl avvägt helt enkelt. Och det finns ju som sagt även möjlighet att sätta den här topphatten i botten också om man vill ha radiatorn där istället. Så ganska mycket flexibilitet på den fronten också. Då har det blivit dags att knyta ihop säcken på den här förhandstiteln av Lokis Ghost S1. Och som tidigare nämnt, det är en förhandstitt, ingen recension, det blir inget omdöme, ingen utmärkelse eller någonting, utan jag får helt enkelt återkomma när det här chassit är lanserat på riktigt och vi har den slutgiltiga versionen här i testlabbet. Kan dock rabbla upp lite resultat, jag har kört lite värmetester, inga jättestora grejer utan bara för att se hur saker och ting ligger till. Och det är ju en grej med kompakta chassin att det är inte så mycket utrymme i dem, det blir svårare att kyla komponenter och speciellt då när man inte kan få till en väldigt stor kyllösning på processorn. Grafikkortet i det här fallet blir så att du får in ganska stora grafikkortslösningar med såna här eftermarknadskylare, men eftersom du stryper luftflödet med tanke på att du har en sidopanel som ligger direkt framför så blir det ju lite varmare. Det blir det faktiskt. Någonting som var intressant var just, vi har det här superclock-kortet GeForce GTX 1080 från EVGA och där har vi redan resultat från vår ljudtestrigg som är ett stort MIDI Tower-chassi. Och då kan vi bara ställa de resultaten mot varandra. Problemet om man gör det direkt mot varandra är att kortets fläktkurva hela tiden försöker kompensera och varvar upp fläktarna. Och det kommer därför att lägga sig på en högre ljudnivå men ändå en ganska pressad temperaturnivå. Så för att göra det förhållandevis rättvist så låste vi istället fläktarna till samma nivå som vi fick i vår ljudtestrigg. Och då ligger kortet ungefär 10 grader varmare i Ghost S1-chassit. Och det kanske låter mycket, men det är inte alls särskilt farligt mot många andra kompakta chassin jag har testat där ute. Och då får man tänka på att det är ett extremt litet chassi. Och har man ett helt fritt MIDI Tower-chassi med massa dörrutrymme, det är självklart att kortet kommer att bli kyligare. Och det var bara en testpunkt egentligen, och det är med det här superclock-kortet som inte jag är helt såld på kyllösningen på faktiskt. Jag tror att det eventuellt kan funka bättre med andra grafikkort med lite fläskigare kyllösningar. När det kommer till processorkylare så finns det ju mer utrymme i Ghost S1 än exempelvis då Dawncases A4 SFX. Och det gör ju att man kan få in större kylare med större kylaria, större fläktar. Och det är ju bra, men det är fortfarande en stor begränsning hos de här kompakta chassina att man inte kan få in fullstora lågprofilskylare. Jag har ju exempelvis en favorit som heter Shadowrock LP från Be Quiet som jag använder i min vardagsrumsburk hemma. Men den är ju för hög helt enkelt. Däremot kan man gettomodda den lite grann med en sån här lågprofilsfläkt och då går den faktiskt in. Och då skulle jag säga att det är nog den lösningen som har presterat bäst i det här chassit. Tillsammans med en 7700K under hård belastning då så skulle jag säga att den låg strax över 70 grader någonstans. Och det är ändå väldigt bra i den här lilla formfaktorn. Jag skulle säga att jag låg ungefär under hård belastning då 10 grader upp med den här Noctua-kylan som sitter monterad på nu. Och den är egentligen bara specificerad för en TDP upp till 95 watt i ett välventilerat chassi om man bara använder sig av den här 92 mm fläkten. Så det är egentligen inte så konstigt att det blir lite varmare med den modellen. Men ska man bara köra rakt upp och ner, ingen överklockning eller sådär, så funkar det alldeles utmärkt skulle jag säga. Ska man hålla på med överklockning måste man ju tänka till lite grann, kanske till och med fundera på att köra någon form av vattenkyllösning eller verkligen försöka hitta någon riktigt fläskig lågprofilslösning. Och jag hoppas väl att Loki ska kunna sammanställa någon form av kompatibilitetslista över processorkylare som får plats i det här chassit också. Men vi får helt enkelt återvända till mätningar och så vidare när det här chassit lanseras skarpt så man får se hur det ligger till då. Men bortsett från de faktorerna så jag gillar verkligen det här chassit starkt. Jag tycker att det
det är välbyggt. Det är framförallt det som slår mig väldigt mycket, och speciellt när man har bollat mellan väldigt många olika chassin genom åren, så märks det att det här särskiljer sig ganska mycket just för att man använder sig av så otroligt tjocka aluminiumplåtar och allting känns bara så stabilt. Just den här stålbladet som ligger i mitten då, som alla komponenter ligger på, så här tjockt och tungt, och det känns bara otroligt gediget. Rent byggkvalitetsmässigt så skulle jag vilja likna dem vid nederländska Streacom som gör de här HTPC-chassina, som också arbetar väldigt mycket med utfräst aluminium. Så riktigt smakfullt faktiskt. Och rent funktionellt på insidan är det ett extremt lättarbetat chassi för att vara så här litet. Där det känns som man har tänkt på mycket. Och jag gillar också det här elementet där man har blandat in många olika communities för att ta in feedback och faktiskt lyssna på dem och ändra sig efter vad folk... Man kan inte, som sagt, man kan inte ändra en produkt efter vad alla tycker. Då skulle den se helt grotesk ut. Det är som att men den här processorkylan, den är 5 mm högre. Kan inte göra chassi lite bredare? Jo, fast då blir det ju ett helt annat chassi, det blir mycket större. Så någonstans måste man dra en gräns, och de har dragit gränsen vid den här storleken. Och jag tycker att det är helt okej. Damcases A4 tycker jag är lite för smal exempelvis, för jag är inte helt såld på restriktioner där till CPU-kylaren. Men samtidigt så blir ju det ett mindre chassi, så vissa kanske tycker att det avkallet är värt för det mindre fotavtrycket. Så det är lite upp till var och en. Och det är det som jag tycker är kul med Ghost S, att det är ett nytillskott och ett till alternativ att välja mellan. Så snart kommer det finnas en modell som passar allihopa. Där skon klämmer med såna här modeller som blir kickstartade är oftast priset. Och här ska ju Loki särskilja sig då genom att gå in ganska lågt, eller förhållandevis lågt då, mot ett vanligt militärchassi, så blir det ju ganska dyrt. Men 1990 kommer de sikta på i kronor då, som rekommenderat pris. Och det är ju faktiskt väldigt lågt. Och det är ju många faktorer i sådana här chassin som kostar mycket pengar, som exempelvis när PC Express Rise bygger på mycket på kortet. Men ja, nej, jag tycker det. Runt 2000 spänn, det känns jäkligt rimligt för ett chassi i den här kalibern. Så vi får helt enkelt se vad som händer framöver. Det ska ju färdigställas, det ska filas till, det ska ändras saker. Vissa av de sakerna jag tog upp här kommer att ändras till det slutgiltiga exemplaret. Och det kommer att gå ut en ny Kickstarter-kampanj om några dagar nu, så får vi se om det löser sig den här gången för Loki. Jag är i alla fall väldigt upphetsad över Ghost S1. Jag tycker det är ett jätteintressant tillskott i den här ultrakompakta segmentet. Så jag ser fram emot att testa det slutgiltiga exemplaret när det förhoppningsvis dyker upp under nästa år.